Men du, vad fan, han köpt nya boxershorts? Ja, det var den drantan förra gången. Nej, jag ser den nu. Nusse Båtsman, det där. Är det Båtsman? Visst. Fy fan, vad jag hatar Båtsman. Du, tänk vad han är klög i huvudet. Usch. Jag var ju dansa med han i Bergvik i våras. Ja, jag vet det. Det var han och broder Tuck. Mm. Fy fan, vilken jävla kluns. Usch. Och jag fick han över, man haltar jag. Ja, men han välter ju så fort han ska dansa. Visst. Fan, han har ju tappat balans inne bakom sig en gång, sa han. Visst. Och hur fan kan han dansa med tre ben? Usch. Han har ett tre ben och flera andra. Men han var det länge sedan jag såg. Ja, visst. Var inte han som var på skivan 1981? Ja, det stämmer det. Det var då vi satt och lyssnade på det underbara bandet Solar Plexus. Ja. Jag blir så jävla generad. Han håller på att byta om mitt framför. Fan. Jag byter inte om, men jag kommer dansa Remis i jeans när jag... Ja, Remis. Nej, men det är roligt att kunna dansa något annat än bara foxtrott. Usch, jag kommer ihåg en gång när jag dansade foxtrott med en kille, du. Men var inte det Dunderklumpen? Ja, det var ju Dunderklumpen. I Bergvik? Ja. Vad gjorde han med dig där? Ja, han pucklade på mig ganska rejält, ska du veta. Men fy fan. Usch. Jag hade ont i armbågarna i flera veckor. Var inte dåligt, trodde du var gravid då? Jo, jag var, jag hade ont i mig. Vad jag hade att det smällde i mig så förbannat med mat. Visst. Bara för man dansar foxtrott så tror han att man ska behöva lägga upp sig bara så där. Jävla slut i huvudet, sa jag, så knuffade jag ensam och bara ramlade om kult.